Hej och välkommen tillbaka till mig. Det är jag som är Smutsen. Det här är min YouTube-kanal. Jag håller på att spela Assassin's Creed. Det här skulle vara det femte avsnittet. Och det är det fortfarande femte avsnittet. Problemet är bara att det var väldigt mycket längre än vad det egentligen är. Tack vare att jag haft, på något sätt, så tappar jag ljudet efter en stund. Utan att jag ens märker det i gameplay-inspelningen. Så ni missar ingenting av storyn egentligen. Det här var ju mer att samla sidouppdrag, kister, shanties, assassins uppdrag, shit. Det är inget märkvärdigt överhuvudtaget. Ni missar storyn alltså, ingenting alls. Så istället för att klippa och synka ihop ett klipp som är 50 minuter långt, som saknar ljud i 40 minuter, så valde jag att helt enkelt bara klippa bort och sen får ni se det som jag fick in ljud på. De övriga klipp som jag kommit efteråt, efter det här som jag har tittat på, verkar ha ljud hela vägen. Så vi hoppas att jag har lyckats lösa problemet. Hoppas ni har överseende. Tack för att ni tittar på det här avsnittet. Och som vanligt, game on! Hej och välkommen tillbaka till mig, Smutsen, och min YouTube-kanal. Tack för att ni tittar kan jag börja med. Om ni gillar det här, om ni gillar något annat, tummen upp! Kommentera, prenumerera till kanske till och med, och så missar ni ingenting som jag lägger upp. Och ni får jättegärna kommentera, det är skitkul faktiskt. Och just nu så håller jag på att spela Assassin's Creed 4, som sagt. Det här är del 5, borde det vara. Och just nu har jag lovat mig själv att vi ska plocka upp alla kistor och allt sånt där shit i Havanna. Och just nu ska vi plocka ut den här Animus, den här kistan och den här lilla Chantin innan vi ger oss inåt här någonstans och bortåt och tar de sista tre viewpoints och så vidare. Så som vi ser där nere är den. Whoop! Sen så. Ska vi plocka upp den här Animus. Har ni något annat spel ni vill att jag ska spela eller något sånt så ni får jättegärna komma med tips. Jag tror jag kan fixa de flesta spelen. Och gamea. Om ni gillar såna här videos helt enkelt. Just nu så spelar jag ju bara det här på min eget bevåg. Här ute har vi en kista. Så det ser ut som att jag ska hoppa på de här båtarna. Undrar om det var i i Assassin's Creed 1 eller något sånt. Man dog när man hamnade i vattnet. Jag för mig att det var något spel som man gjorde det. Så jag lite snabbt, lite smidigt. Och sen hoppar vi upp här. Så ja. Jag ska inte catcha den. Nej, den är på rymmen. Jag ska. Fan också. Nu måste jag springa nog långt här. Simma lite. Hoppar vi upp här. Nej! Jävla assassinsnubbe! Edward, eller vad fan han heter. Edward Furlong. Vad tog du vägen? Chantin flew away! Det gjorde den ju inte. Spanar den tillbaka på en gång? Nej, det gör den inte. Fan, måste jag vänta en stund. Okej, vi springer och tar kistan här istället. Så får vi ta den där innan vi tar continue med the mission helt enkelt. Ska se om det finns någon ingång i byggnaden här då. Här. Kistan ser ut att finnas här inne. Puff. Loot, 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 loot. Mycket gold chains och andra teapots. Kollar vi kartan igen. Där har vi en chanty. Vi tar den istället. Jajamensan. Vi plockar den chantyn. Den ser ut att vara lite upp. Så vi knuffar undan den där. Mörkhyade killen, han var i vägen och så klättrar vi upp här. Sakta men säkert. Hoppar upp här, hoppar upp till nästa hus. Skorsten, värme, det skiter vi. Ska vi se. Här någonstans ska vi hitta en liten shanty. Den är där. Yes! Haha! That's how it's done. Nu ska vi klättra upp här och kolla, för här uppe. Collect 5 song sheets. Här hade vi en till. Fragments.
Undrar om jag ska... Jag klättrar upp där. Jag är, oj, jag är rätt nära. Hoppas jag når huset. Jajamensan. Vi ska springa upp. Skiter i att jag är på restricted area. På något sätt ska jag ta mig upp där. Det brukar alltid finnas på baksidan och sånt, men... Såja. Aj. Nu ska vi springa runt den byggnaden. Sorry. Ska kolla här baksidan. Jag försöker bara hitta en väg upp och... Ja, det kan vara lite svårare. Free hostage without being detected. Oh fucking Christ! Det där ser farligt ut. Save pirate, side active. Side quest. Vi ska cruisa runt de här lite fint här. Vi ska bara... Lalalalala, spenjax. Det var ingen tydlig väg upp här faktiskt, får lov att säga. Berg så kommer jag runt här. Perfekta rätta stället är det. Kom igen fort innan jag blir skjuten. Ja, jag tror jag ramlar inte ner i alla fall. Så. Ah. Suckers. Klättring. Jag kör klockor. Nu är lite fart på han. Jag ska väl upp en snabb till. Jajamensan. Öppa inte ner för fan. Här, så. Synkronisar vi den här också. Ding, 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 ding. Kolla fågeln. Eagle! Kan jag fast travela till den här pointen? Nu ska jag kolla hur mycket mer skit vi fick upp här. En stil bubbla här, lite kister. Fick vi upp lite mer. Yes.